I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Låt oss be. Livets Gud, som gett oss uppdrag att förvalta din skapelse. Hjälp oss att vårda och värna den med ansvar och vishet för allt levandes skull. I Jesu namn. Amen. Läsning ur Ordspråksboken. Neka ingen en skälig gåva när det står i din makt att hjälpa. Om du har något, svara då inte din broder, kom tillbaka imorgon, då ska du få. Anstifta inget ont mot din broder som tror sig bo trygg i din närhet. Tvista inte med någon utan fog, med en som inte har gjort dig något ont. Avundas inte våldsverkaren. Slå inte in på de vägar han går. Herren avskyr den som är falsk, men de rättrådiga har hans vänskap. Bibeln är ju som ett helt bibliotek med en mängd olika genrer, olika sorters texter. Texten idag är hämtad från Ordspråksboken, som är en del av vishetslitteraturen i det bibliska biblioteket. Jag brukar säga att man inte ska slå upp Bibeln så där bara och peka och hitta ett bra ställe som ska passa för dagen. Men faktiskt när det gäller Ordspråksboken kan man nästan göra det. Där finns olika levnadsregler, olika saker man kan reflektera över inför dagen som ligger framför en. Ibland är uppmaningarna ganska tuffa, som i vår text idag. Det är väl ingen av oss som kan efter den här texten säga allt detta har jag gjort på bästa sätt. Visst har vi kunnat avundas någon. Visst har vi tänkt, när jag orkar inte hjälpa just nu, någon annan får göra det, eller jag tar det imorgon. Kanske har vi ibland nästan provocerats av en annan människas tillit och därför av någon outgrundlig anledning blivit elak mot den människan. Nej, ingen av oss kan helt leva upp till Ordspråksbokens anvisningar. Men de finns där som kompass, riktningsgivare för våra liv. För om vi provoceras av de här orden, eller när vi gör det, så är det kanske för vi vet att jo, men precis så här vill vi ju leva, så här vill vi att det ska vara. Gud, avsky den som är falsk, men de rättrådiga har hans vänskap. Ja, bilden av Gud i Bibeln är väl att han har en kärlek till oss som vida överskrider detta. En förunderlig kärlek som gör att han identifierar sig med oss när vi inte förmår att leva upp till de regler och bud som vi egentligen vill följa. Fram till den punkt när det är han som hänger på korset, går upp på korset, tar med sig all vår otillräcklighet, alla våra synder. Det finns barmhärtighet, det finns Guds vänskap, men det finns också vishetslitteraturens goda riktningsgivare för ett liv i respekt och omsorg för medmänniskan och för allt skapat. Låt oss be. Gud, vi tackar dig för att du vill ta oss i anspråk som förvaltare i din skapelse. Tack för att du inte tröttnar på oss när vi misslyckas. När vi inte gör det goda vi vill, men gör det onda vi inte vill. Tack för att det är du som dömer, och inte vi själva och inte vår medmänniska. Låt inte vår förnimmelse av otillräcklighet bli ett hinder för oss att igen och igen börja om från början. Pröva att vandra den väg vi vill vandra. I respekt för medmänniskan och i omsorg om skapelsen. Vi ber att du ska göra oss lyhörda
för din vilja. Och att du ska göra oss villiga att vandra den väg du vill att vi ska gå. Vi behöver din sons förbön för oss. Och vi ber att du ska innesluta alla våra böner i hans förbön. Och att du ska höra oss när vi ber med de ord som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er för allt ont och före er till det eviga livet. Amen.